Ungefär en timme efter att brandkåren börjat bekämpa branden så exploderade den här containern efter att ha blivit utsatt för hetta från en brinnande byggnad intill. Om man ska få den här effekten så ska det inte vara så varmt så att man uppnår den termiska temperaturen för ångan. För om man gör det, då tänder det ganska tidigt och man får inte den här perfekta blandningen med luft. Vi har hållit fælles nordisk øvelse igår och idag för att för det första att styrka samarbetet mellan de danska och svenska beredskaper. Under den första dagen delade man erfarenheter och tittade på varandras tekniska utrustning och olika praktiska lösningar. Andra dagen var en övningsdag där man praktiskt kunde se hur ländernas team jobbade vid en skarp händelse. Vi samverkar väldigt brett över hela linjen, från närpoliserna ute på den lokala nivån ute i stadsdelarna till rådhuset och kommunalrådet gentemot polisledningen. Så det är samverkan rakt över hela linjen däremellan. Polisen och kommunen har lite olika förutsättningar vad de får och inte får göra. Bland annat har man olika lagrum att röra sig inom och olika sekretessförutsättningar. Tittar man på sekretesslagens generalklausul så ger den trots allt ganska stora möjligheter till att utbyta information, även om man ska ha respekt för sekretesslagen. Problemet med naturolyckor är ofta att det går ju liksom inte att förebygga att det händer, utan det är någonting vi drabbas av och som vi sedan bara har att hantera när det väl händer. 9 kommuner i Sverige deltar i kampanjen och samarbetar för att både identifiera och hitta lösningar för de risker man har i respektive kommun. Ett av de största fördelarna det är ju samverkan och kunskapsutbyte. Att man kan lära sig av varandra, både bra och dåliga saker.